Mossa, mossa på er alla människor på hanen. Nu har vi kommit till kapitel L-I. Och L visste vi, vad det betyder för 50, visst? 50 på romerska. Och I, det betyder 1. Så L och I är 50 plus 1. Därför att I står på högra sidan om L-et. Hade I stått på vänstra sidan om L-et, då hade det varit 49. 50 minus 1. Men nu står I på högra sidan utav L-et och då blir det 51. Havssilver. Lördag den 8 oktober. Havet är, som man vet, vilt och påträngande. Och den delen av Sverige som är mest utsatt för dess anfall skyddar därför sedan många tusen års tillbaka av en lång och bred stenmur. Och den stenmuren kallas för Bohuslän. Muren är så pass bred att den täcker hela landet mellan Dalsland och havet. Men så som det brukar vara fallet med strandskoningar och vågbrytare är den inte särdeles hög. Den är uppförd av ansenliga stenblock och på sina ställen är hela långa bergåsar inlagda i den. Det gick väl heller inte annat att bygga med småstenar när det gällde att mot havet resa ett värn som skulle sträcka sig från Iddefjorden till Göta älv. Sådana stora byggnadsverk utförs ju inte mer i våra dagar och det är säkert att muren är ofantligt gammal. Det är heller inte utan att den har blivit illa åtgången av tiden. De stora blocken ligger numera inte så tätt intill varann som de tör har gjort från början. Det har bildats sprickor mellan dem, så breda och djupa att både åkrar och hus har fått rum på deras botten. Men stenblocken ligger i alla fall inte längre isär än att man väl ser att de en gång har tillhört en och samma mur. Inåt land är den stora muren bäst bibehållen. Där går den fram, hel och obruten långa sträckor. Längst mitten löper långa djupa springor med sjöar på botten. Och framåt kusten är den så sönderfallen att vart block ligger som en kulle för sig. Det är först när man ser den nere vid kusten som man riktigt begriper att den stora muren inte står där den står, bara för ro skull. Så stark den är, måtte ha varit från början, har havet brutit igenom den på 6-7 ställen och sänt in fjordar som är flera mil långa. Det yttersta av den står till och med under vatten. Den så att endast den översta delen av klippblocken ligger i dagen. På så sätt har det uppkommit en mängd stora och små öar som bildar en skärgård och denna får ta emot de värsta anloppen av storm och hav. Nu skulle man väl tycka att ett landskap som egentligen bara består av en stor stenmur borde vara alldeles ofruktbart så att inga människor skulle kunna finna sin bärgning där. Men det är inte så farligt med den saken. För fastän det är naket och kalt uppe på kullar och bergvidder i Bohuslän har det i gengäld samlats mycket god och fruktbar mylla i alla rännor och det går förträffligt att driva jordbruk där. Om än tegarna inte är så särdeles vida. Det brukar inte heller vara så att kalla vintrar vid havskusten. Det brukar inte heller vara så kalla vintrar vid havskusten som inne i landet. Och på platser som är skyddade för vinden drivs ömtåliga träd och andra växter som eljest knappast vill gå så långt i söder som i Skåne. Inte heller får man glömma att Bohuslän ligger vid gränsen av den stora allmänningen som är en gemensam egendom för alla jordens folk. Bohuslänningen kan färdas på vägar som de inte behöver bygga eller laga. De kan fånga in jordar som de inte behöver valla och vårda.
Och deras farkoster fraktas av dragare som de inte behöver ge foder och stallrum. Därför är de inte så beroende av jordbruk och boskapsskötsel som andra. De fruktar inte för att slå sig ner på stormpiskade skär där det inte växer ett grönt strå, eller på smala strandremsor nedanför kustbergen där det knappast finns utrymme för en potatistäppa. Därför att de vet att det stora rika havet kan ge dem allt vad de behöver. Men om det är sanning att havet är rikt, så är det inte mindre säkert att det är vanskligt att ha att göra med. Den som vill vinna något på havet måste känna alla dess fjordar och kilar, alla dess grund och strömmar. Han får ha reda på snart sagt varje sten på havsbotten. Han måste kunna föra sin storm i sin båt i storm och tjocka och finna sin väg i svartaste natt. Han måste förstå att tyda de tecken i luften som bådar hårt väder, och han får lov att kunna tåla köld och väta. Han måste känna till var fiskarna färdas och hummern kryper, och han måste kunna sköta tunga nät och lägga ut sina garn i gungande sjö. Och först och främst måste han ha ett modigt hjärta i bröstet, så att han inte frågar efter att han var dag får våga livet i kampen mot havet. På morgonen, då vildgässen reste neråt Bohuslän, var det lugnt och fredligt i skärgård. De såg flera små fiskelägen, men det var stilla på de smala gatorna. Ingen gick ut och in i de små, grant målade husen. De bruna fiskegarnen hängde i god ordning på torpplatsen. De tunga gröna eller blå fiskebåtarna låg ut med stranden med beslagna segel. Inga kvinnor sysslade vid de långa bänkarna där man eljest brukade rensa torsk och häljeflundra. Vildgässen for också fram över flera lotsstationer. Lotshusets vägg var målad i svart och vitt. Signalmasten stod vid sidan och lotskuttern låg förtöjd vid bryggan. Allt var lugnt där i närheten. Ingen ångbåt nalkades som behövde hjälp i den trånga farleden. De små kuststäderna som vildgässen for fram över hade stängt sina stora badhus, hissat ner sina flaggor och stängt de fina sommarvillorna. Ingen annan var i rörelse än några gamla sjökaptener som gick fram och åter på bryggorna och längtansfullt stirrade mot havet. Inne vid fastlandets fjordar och på öarnas östsida såg vildgässen några bondgårdar. Där låg skötbåten stilla vid bryggan. Bonden och hans drängar plockade upp potatis eller kände efter om bönorna som hängde på de höga ställningarna hade hunnit torka. I de stora stenbrotten och i båtbyggeriet fanns det gott om arbetare. De skötte sina släggor och yxor snällt nog, men gång på gång vände de huvudet mot havet som om de hade hoppats på något avbrott. Och skärgårdsfåglarna var lika lugna som människorna. Några skarvar som hade suttit och sovit på en brant bergvägg lämnade en efter annan de smala klipphyllorna och for i långsam flykt bort till sina fiskeplatser. Måsarna hade övergivit havet och gick och promenerade på land som riktiga kråkor. Men på en gång blev det annat av. En måsvärm flög tvärt upp från en åker och stormade iväg söderut med sån fart att vildgässen knappt hann fråga vart de skulle hän, och måsarna gav sig inte tid att svara. Skarvarna höjde sig ur vattnet och följde efter måsarna i tung flykt. Delfiner gled igenom havet på som långa svarta spolar, och en hop sälar hasade sig ner från ett platt skär och drog av mot söder. Vad står på? Frågade vildgässen och fick äntligen sval av en alfågel. Det är sillen som har kommit till Marstrand. Men det var inte bara fåglar och havsdjur som hade kommit i rörelse.
Utan nu måtte också människorna ha fått bud om att de första stora sillstimmen hade anlänt till skärgården. På fiskelägenas glatta stenhällar sprang folk om varandra. Fiskebåtarna gjordes redo. De långa sillvadarna fraktades försiktigt ombord. Kvinnorna stuvade in matvaror och oljekläder. Kararna kom ut ur stugorna med sån brådska att de inte hann kränga på sig rocken förrän ute på gatan. Snart var sunden fylld av bruna och grå segel och glada utrop och frågor växlades mellan båtarna. Unga flickor hade klättrat upp på hällarna bakom stugorna och vinkade åt de resande. Lotsarna stod på utkiken och var så vissa om att de snart skulle bli utkallade att de hade dragit på sjöstövlarna och gjort kutten klar. Ur fjordarna kom små ångbåtar lastade med tomma tunnor och lådor. Bönderna hade kastat potatishackan och båtbyggarna hade lämnat varvet. De gamla sjökaptenerna med de väderbitna ansiktena hade inte kunnat bli sittande hemma utan följde med ångbåtarna mot söder för att åtminstone få se på sillfisket. Det dröjde inte länge förrän vildgässen hade kommit fram till Marstrand. Sillstimmen kom västerifrån och gick förbi Hamneskärs fyr in mot land. På den vida fjorden mellan Marstrandsön och Paternosterskären for fiskebåtarna tre och tre i sällskap. Där vattnet mörknade och krusade sig i små korta böljor visste fiskarna att det fanns sill. Och där la de försiktigt ut de långa vadar i vattnet. Förde de samman i en rundel, snörde ihop dem i botten så att sillen låg som i en ofantlig säck. Drog och snörpte på nytt tills utrymmet blev allt trängre och de glittrande fiskarna kunde hovas upp ur djupen av baden. Något båtlag hade redan kommit så långt med fisket att de hade båtarna fulla med sill ända till relingen. Fiskarna stod till knäna i sill och blänkte av sillfjäll från sydvästen till randen av den gula oljerocken. Så fanns det nykomna vadlag som for omkring och lodade och sökte efter sill och andra som med stort besvär hade fått vaden utlagd men fick ta upp den tom. När båtarna var fulla begav sig somliga av fiskarna fram till de stora ångbåtar som låg på fjorden. Och sålde sin fångst. Andra reste in till Marstrand och lossade sin last vid kajen. Där hade redan sillrensorskarna börjat arbeta vid långa bord. Sill packades i tunnor och lådor och sillfjällen täckte hela gatan. Det var ett liv och en rörelse. Människorna var som yra i huvudet och av glädje och över allt detta havet silver som de öste upp ur vågorna. Och vildgässen for många gånger runt Marstrandsön för att pojken riktigt skulle få se alltsammans. Rätt snart så bad han ändå att de skulle fara vidare. Han sa inte varför han ville bort, men det var kanske inte svårt att gissa. Det fanns mycket grant och ståtligt folk bland fiskarna. Flera av dem var resliga karlar med djärva ansikten under sydvästen och såg också där oförvägna och trotsiga ut som varenda pojke önskar att han själv måtte göra när han blev vuxen. Det var kanske inte så roligt att sitta och titta på sådana för den som själv aldrig kunde bli längre än en sill. Ja, stackars Nils Holgersson. Nu är han på väg ner till Skåne. I sin mamma och pappa. Men han kommer ju inte att kunna bli stor. Kommer ni ihåg varför? Det var ju därför att då måste han offra sin bästa vän. Som gåsmat till hushållet. Och det var ju inte, det ville han inte. Så då tänkte han följa med gässen. Och då, bästa vännen. God natt, god natt, god natt. Då sover vi gott.
mossa på er allihop.